Hejsan, Marcus, Ocla Food Sverige, där jag jobbar som kulinarisk kreatör. Och idag är jag här tillsammans med Johan Hansen från Helsingborgs stad och jobbar som måltidsutvecklare. Och Johan, du har ju gjort ett av recepten i Fast Fusion Climate Week. Ja, och här har vi en lasagne som är gjord på växtbaserat protein. Är det så att detta kanske är veckans bästa rätt? Lasagne går alltid hem och lasagne får nu säga är nog den rätten som absolut går hem som ett vegetariskt alternativ. Jag har lite känsla av att barnen inte bryr sig så jättemycket om det är kött eller vegetariskt i denna här. Nej, rätt? Jag tycker inte det. För som sagt, man får fram goda smaker fast man inte har kött i lasagnen. Och framförallt nu när det finns så pass bra växtbaserade proteiner så får man ändå fram den texturen som man kanske saknar när man inte har kött i maträtter. Nu vet jag att ni i Helsingborg också har tagit fram, eller är med och använder en mycket häftig sak här. Det stämmer bara det. Det här är ett samarbete med oss och en grönsaksproducent där vi räddar deras svinprodukter. Och samtidigt får vi in mer grönsaker i vår lasagne. Det är ju den här. Ja, just den här grönsakskombinationen är ju då med rödbeta, morot och kålrot. Och rödbetan är perfekt i lasagne för då får du mycket fylligare och finare färg i köttfärssåsen. Jag tycker det låter jättegott. Och sen pratar vi ju faktiskt också om att osten. Skulle man vilja då liksom göra den helt vegan så kan man absolut byta ut då bechamelsåsens animaliska mot ja, kanske en växtbaserad mjölkersättning och varför inte en veganost. Och helt plötsligt har du en vegan lasagne som skulle gå hem hos vem som helst. Jag tycker det ser jättegott ut. Jag är med. Testa.